Välkommen till Vitterhetsakademins bibliotek. Vi befinner oss just nu i vårt raritetsrum där vi har alla våra dyrbara böcker och samlingar. Det som ni ser här bakom mig, längs med väggen, det är en särskild del i våra raritetssamlingar. Nämligen historikern och författaren Schering Rosenhanes bibliotek som skänktes till akademin 1822. Schering Rosenhane är en ganska fascinerande man. Han var en av 1700-talets största forskare och historiker och var en stor samlare. Han var den sista medlemmen av Rosenhane-ätten och när han dog barnlös så fanns det ingen som kunde ärva hans samlingar. Istället donerades de till olika institutioner. Bland annat mottog vi hans bibliotek som vi har här idag. Biblioteket innehåller en stor bredd av ämnen. Det största absolut det är nordisk historia. Men även topografi och vi har vitterhet. Vi har massa småtryck och kalender och annat som Rosenhane själv samlade på. Böckerna är vackert inbundna och är alltså Rosenhanes egna exemplar som han själv har hållit i och använt under hela sitt liv. Generellt kan man säga att böckerna i Rosenhanes bibliotek är extremt välbundna. Det vi ser här är ett par guldbrokadband som är kanske en av de mest påkostade bandtyperna man kan tänka sig från 1700-talet. Men vi har en stor blandning av vackra halvfranska band, skinnband, pergamentband, allting bundet av tidens bästa bokbindare och finns kvar idag i ett otroligt fint skick. Böckerna i Rosenhanes bibliotek har ju ofta ägts av ägare även innan Rosenhane. Den här boken till exempel har tillhört Olof Rudbeck, en av Sveriges främsta historiker och forskare under 1600-talet som skrev sitt stora verk Atlantica. En otroligt spännande bok och det här kanske var en av källorna till den boken. Den här boken som jag håller i mina händer, den är från 1500-talet. Nu kanske ni blir bekymrade för att jag vågar hålla i den utan vita handskar. Men faktum är att praxis har ändrats lite grann i branschen. Att man har insett att genom att inte ha handskar men rena händer så har du bättre kontroll och grepp så att du inte riskerar att skada pappret eller tappa boken i värsta fall. Den här boken är en historiebok från 1500-talet, bunden i ett härligt skinnband från tiden. Den här boken just har dock en liten extra hemlighet i sig. Och tittar vi här längst ute så ser vi att det har skett en olycka här. Någon gång, för förmodligen flera hundra år sedan. En fluga har blivit mosad när någon har slängt igen boken. I vredesmod. Rosenhanes bibliotek är ordnade på samma sätt som när den skänktes hit. Efter storleksordning. Först de stora böckerna, folianterna. Sen de lite mindre, kvartarna. Sen oktaverna och så vidare. Sen är de ordnade efter ämne. Och det återspeglar Rosenhanes egna favoritämnen. Nordisk historia, topografi, numismatik, kalendrar och mycket, mycket annat. Det är en otroligt rik samling.